inte vara klar. Det var en lång herre på en brygg. Han gick i leden av. Han gick med en stad av en brygg. Han följde mig till stan. Så glad är ni, så glad är ni. Det var som under bevöver. Han hade nya kläder. Han följde mig. Thank you.